Hej Max! Hej Ninnes! Vad gör vi idag? Vi gör en specialvideo! Ja! Yahoo! Hej och välkomna till Swedish Colty som idag gör en liten specialvideo. Och med oss har vi Max. Ja. Den här videon hade jag bara tänkt för att göra för att det är roligt med specialvideos och vi ska berätta lite om vad som händer på kanalen och så vidare. Och vi har fått 30 prenumeranter, 3300 visningar ungefär. Kanske inte när den här kommer ut, men ja. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Om ni gör det, ge en tumme upp. Nu tar jag upp min tumme, men det kommer ni inte se så att... Tummar. Ja. Men jag försöker ladda upp varje dag. Försöker ladda upp en video. Och det tycker jag går ganska bra. Ibland får jag problem, men... Det går över. Så att det är ingen fara. Men Max, varför? Jag. Ja, varför har du inte varit på kanalen så mycket på senaste tiden? Varför har jag varit ensam? Jo, den om jag skulle säga det jättekort skulle jag bara säga jag har den sämsta datan någonsin. Men ja, min data klarar inte av många saker utan att gå helt monkey man mode och bara vägra och laggar sönder och sparkar ut mig från min data. Men ja, så jag kan inte vara med på så många spel. Jag kan inte vara med på Minecraft längre just nu, så länge jag har den här. Förhoppningsvis inom inte så lång tid så borde jag få en ny dator. Hoppas jag, då borde jag kunna vara med på mer videos. Min dåliga dator är bättre än din dator. Man säger så. Jag har ju en till dator. Den måste jag försöka få upp på något sätt. Med kablar och sånt skit, men ja. Någon gång går väl det. Ja, fortsätt. Ja. Jag kan inte vara med på så många Let's Plays som har startat nu på kanalen. Det kanske kommer någon framtida som jag kan vara med den här datan. Eller... Just nu så är det typ bara Trove jag kan vara med på när jag använder den här. Ja. Och ja. Och den serien har tagit en liten paus. Spelar för mycket. Alldeles för mycket. Spela. Nej, jag gillar inte Trove. Man får lust för det. Spelar man det hela tiden och sen bara... Nej, man vill inte spela längre. Jag får en comeback igen någon gång. Ja. Mitt öra kommer... Nej, kanske kommer lite uppdateringar och grejer. Det kan vi äventyr och grejer. Det kanske blir ett sånt spel. Vi kör det kanske när det kommer uppdateringar. Så kanske vi kan försöka visa vad det är och prata om det och sånt. Ja. Ha bara en reaktion på det. Ja. Ja. Nu vet jag inte riktigt vad jag tänkte säga här, men jag menar en sekund bara. professionell arbete här. Ja, alltså, ja. Jag hade en lite fusklapp, men den var ju inte så bra. Det var en dålig fusklapp. Mm. Ska jag säga... Som ni säkert har märkt så ser ni här i bakgrunden jag som spelar på Mineplex läget, vad heter det? Right-wifing tror jag heter. Ja. Nej, man ska rita i alla fall. Har ni säkert sett. Någonting så. Ja, jag hoppas att du kan spela in snart med oss. För vi har saknat dig. Vi har saknat dig så mycket. Mm. Men så en dag så återvänder den madkippen från askan där den dök in. Det vill se. Ja, så tittar du upp i luften också, det är bra. Ja, jag kommer ha lite sot på halva sidan av mig kan man säga. Ja, han har ändrat sin skin så att det har jag med. Ni får se. Det är min onödda sida. Jag strör ju nog. Ja, fan, det måste jag också göra. Då kan vi vara onda tillsammans. Alltså, inte en halva onda sidan, alltså jag delar upp som du har gjort. Utan att
Jag ska så att man kan ju sätta på extra kläder nu. Ja. Där ska jag ha någon sån här maskrånar grejer och sånt bara. Och ja. Mm. Sen och bälte med pistolen och sånt skit, jag vet inte. Men jag måste göra alla mina kostymer till den nya designen också. Ja, men vart ska du åka på fredag den 8? Slash imorgon från när vi gör den här videon. Ja. Jo, jag ska åka till Deutschland. Och ni som inte pratar tyska så är det Tyskland. Ni som inte pratar tyska, det är bra. Ja, han har några släktingar och sånt skit där, så att han tänkte åka dit. Sen ska han vara träffa folk. Ja, vara borta en jävla vecka. Han ska åka ner med bil till Göteborg genom Danmark och så bara. Yes. Vem åker? Jag. Så och att det blev jättevarmt här inne. Ja. Varför har du på maxtemperatur då? För att det är den temperaturen jag alltid har. Det är maxtemperatur. Nice. Max har en kanal. Visst har du? Ja. Den är lite öde. Den är lite oaktiv kan man säga. Ja, för jag har inte börjat den. Nej, jag skaffade den bara för lite tag sen. Och sen, ja. Jag kanske satt och kommenterar på någon video. Någon gång. Och då har ni redan hittat den antagligen. Då. Ja, nu. Men ja, just nu så, om ni ursäkter mig, ska jag prata lite om den. Ja, jag kör, Ja, jag kommer inte ladda upp videos på ett tag, tror jag. Jag vill göra den lite liksom finare, jag vill egna ikon och grejer. Och jag vill ha en logga. Och jag vill ha en bättre dator, först och främst. Och sen ska jag komma på vad jag ska göra med den. Det ska vara en Let's Play-kanal. Där ska jag spela. Och så kanske Mr. Linusman kommer någon gång här. Antagligen. Probably. Jag blir så rörd. Mr. Linusman, du får första biljetten. Du får första gratisbiljetten. Åh oh, jävlar, Linusman. Ja. Men alltså, det är en riktiga specialvideo så här man ska säga. Det kommer väl 50 prenumeranter. Jag har ingen aning om vad det ska vara. Nej. Ingen aning. Måste jag hitta på något speciellt för att visa att man är tacksam för att för ja, det är 50 personer liksom. Ja, det spelar ingen roll. Även om vi bara hade haft en så hade vi varit tacksam för den personen. Yeah. Varje person där ute räknas och är en del av våra liv. Spelar ingen roll om ni är stor eller små, tänkte jag säga. Spelar ingen roll vem ni är. Ni är alla välkomna till den svenska kvaliteten som vi har här. Så kvalitet får man ingen annanstans. Det. Inte ens PewDiePie kan jag göra något sånt. Skit i honom. Inte sån svensk kvalitet. Unsubscriba på honom, han är inte värd någon prenumerant. Okej, nu kommer jag få massor av hatkommentarer. Ja, hatet. Nu rusar hatet in. Ja, nej, men jag gillar inte PewDiePie. Jag har inget emot honom. Det är min. Jag vet inte vad jag tänkte säga. Det är min. Åsikt. Ja, exakt. Tack. Exakt vad jag tänkte säga. Hata inte mig dock. Jag tycker han kan vara ganska kul ibland. Ja. När då? Jag går in på hans kanal då och då ser man faktiskt någonting som kan vara kul. Ja, men. Ja, men Max kanal kommer väl komma igång och då kommer jag väl göra någon, vi kommer väl göra någon video eller någonting om den här. Så att ni kan komma över till hans kanal och prenumerera på den. Om du vill. Ja! Ja! Och sen har vi ju, det var någonting mer jag tänkte säga. Tror jag poängterar mig gärna här. Var någonting. Jag har glömt bort det dock, men jag kom på en grej. Ja, visst, pratar mycket. Om någon som kollar på den här videon vet ett bra namn till min kanal, för jag är desperat över ett bättre namn just nu, då kan ni kommentera det på den här videon, så får jag veta, så kan jag tänka på det, om det är bra. Ja. Och då kommer jag säga vem som gav det tipset först då.
ett namn om jag väljer. Ja, då får ni aldrig cred. Så det kommer stå på kanalen i 500... Nej, det kommer inte. Kommer inte stå på kanalen. Ni får cred då. Cred, så har vi den videon. Fan vad det ska vara svårt. Jo, 150 specialer. Jag har ingen aning vad vi ska göra då. Vi får kolla på någonting. Alltså, 100. Det skulle ju behöva vara någonting speciellt. Ja. Man skulle kunna visa sig, men alltså jag gillar inte att vara bakom kameran. Okej, ja, det känns det lite skumt att jag säger det. Och så sitter jag framför webbkameran just nu och Max sitter och tittar och jag så spelar jag in det. Men vi kommer inte vara med. Vi kommer inte synas. Så att... Ja, det kan ju vara ganska kul att om våra identiteter är mystery, så vi är de här figurerna som vi är i spel och grejer. Men så kanske man vill visa sig också. Så för det folk... kanske det blir i framtiden. Alltså, alla prenumeranter. Ja, men alltså alla vill... Alla så jävla... De som inte vet hur folk ser ut, de bara, jag vill veta. Ah! Ja, alltså, kanske man tänker på ett utseende till dessa personer. Och sen när man ser det, blir bara, ja. Det blir för mig några gånger. Jag kollar på någon youtuber, inte vet hur den ser ut. De har haft en video med en webcam. Ja. Jag bara, inte alls som jag trodde. Och någon gång har jag haft så här, bara sett det och så jag bara, varför prenumerera på honom? Bara att jag tycker han är bra, men alltså så efter ett tag man vänjer sig. Det spelar ingen roll hur de ser ut. Alltså man vänjer sig ändå. Så att det är okej. Men har du något mer att säga, Max? Vad sa du? Har du någonting mer att säga? Ja. Om ni gillar den här infon, ja, du kan gilla. Du kan prenumerera för mer Linus action här. Han är ägaren av denna kanal, om ni inte redan listat ut det. Ja, för Max pratar så mycket så det känns ju som det är hans kanal. Men... Ja. Ja, och glöm inte att kommentera. Ja. Mm. Allt jokes. Ja. Max men är ganska stor, det är därför. Alltså. Jag får vara tyst, jag får ge respekt, annars blir jag ledsen. Men ja. Som Max sa, prenumerera, kommentera och lämna en like. Lämna en like. Yes. Om ni gillar. Ja. Om ni inte gillar. Dina tummar är jätteböjda. Ja, jag vet. Ja. Men i alla fall. Ja. Om ni inte gillar den så kan ni gilla ändå. Om ni vill. Om ni vill känna er generöst. Ja. Men det betyder mycket. Ja, ni får gärna ge förslag på vilka spel vi ska spela och så vidare. Och så vidare och så vidare. Och Marcus kanske kommer få vara med någon dag också. Någon gång. Vi får se. Han har varit lite oaktiv också. Ja. Min mic flög 50 meter från mig just nu. Så att det kan vara ett lite låg. Men ja. Jag hoppas ni gillar videon. Så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!